Då tänkte jag att vi skulle göra ett litet snabbtest utav Biltemas complete kit för billäder. Så att vi börjar väl med öppnaren och ser vad som ingår. Kostar 169 kronor, vilket var väldigt billigt tycker jag. Med tanke på att det är lädervårdsprodukter, det brukar inte vara billigt. Så vi får väl se om det är någonting som dyker. Jag har grejat en del med läder så att jag har lite koll på i alla fall hur läder ska bete sig. Men billäder är speciellt för det är ju verkligen lackat, eller man ska säga, så det är liksom en plastyta uppe på lädret. Så vi får se om det här är något som ens går att arbeta in, men här har vi grejerna, så vi ser om vi får med allting i bild. Så att vi har ett rengöringsmedel och ett impregneringsolja, mikrofiberduk och en liten polerduk. Så att vi kikar på instruktionerna. Då ska vi se. Spruta lite läderkliner på mikrofiberduken och applicera den på den läderdel du vill behandla. Var försiktig så att du inte tar för mycket medel. Lädret kan då övermättas. Okej. Gnid in medlet i lädret med cirkelrörelser tills all smuts försvunnit. Nu är inte, jag har ingen direkt fläck jag vill ta väck, men det är gammalt, 13 år gammalt läder. Jag har visserligen skött det så att det är matt och sådär, så vi får se om det behåller sin matta finish när vi är färdiga med det här. Men ska vi se. Sen lägger vi på sparsamt med leather conditioner på en mjuk. Ska man inte vänta en stund där emellan då? Nej, det verkar inte så. Nej, leather conditioner på mjuk tras, arbeta in det i lädret till det krämiga medlet är helt inarbetat i lädret. Polera försiktigt lädret med mikrofiberduken när det har torkat. Och testa på ett litet dolt för. Ja, vi ska testa på ett område men inte ett dolt för vi måste ju kunna se det. Yes. Ja, men då tror jag känner mig confident enough att testa. Eller orolig att det står att man ska arbeta in det. Jag vet inte om man ska kunna arbeta in någonting med en lackad yta uppe på lädret. Men vi får se. Så vi hoppar in i bilen och kör på helt enkelt. Okej, så att här är ytan jag tänkte vi skulle testa på. Så jag kommer köra en... Jag tejpar nog rätt över med bara för att vi ska kunna se om vi får någon skillnad i det. Nu hämtar vi lite tejp då. Jag kör bara på med lite maskeringstejp rätt över här nu. Så det är mest för att se om vi får någon skillnad i finishen här emellan. För jag vill ju att det ska behålla den här matta finishen. Men att vi kanske ändå skulle kunna få, jag vet inte, lite renare, lite mjukare läder om det går. Och då börjar vi med att ta rengöringsmedlet. Skulle vi spruta det på trasarna jag gör utanför bilen som vi ska skratta över då. Sådär någonting. Jag lyfter inte upp någon. Vilken tejp. Lyft inte upp någon smuts direkt, så vi kör på lite till. Oj. Ser vi vad som händer. Men som sagt, lädret, jag hade ingen fläck direkt som jag ville ta på, så att det jag är mest intresserad av det här, om det gör någon skillnad på finishen. Så att nu kommer jag låta detta torka i alla fall ett par, tre minuter, så att den blanka ytan här har försvunnit. Kanske till och med kan bara vända på trasan och torka av det lite. Precis så. Så väntar vi några minuter. Så. Nu har det torkat här. Vi har fortfarande en härlig matt finish. Så det är jag nöjd med.
Vi ska se om vi fortsätter det efter vi har flängt på den här. Jag tänker mig att ja, varför inte använda den här nu när den följer med. Och det här är ju liksom en, ja, en jävla gegge här. Va? Vi lägger på lite sånt här. Tror jag så där, så tror jag vi smetar ut det lite här. Som att det antingen så sugs det in i trasan eller så tas det faktiskt en par av läder. Vi får se. Ja, det har en speciell lukt. Det står ju faktiskt att det ska ha en lukt, svag doft av nytt läder, men någonting luktar det i alla fall. Lite sådär billig väskbutik, men kanske en bra sak. Bättre än att det luktar unket i bilen i alla fall. Fortsätt att arbeta in detta en liten stund. Sådär, nu har jag arbetat in medlet. Nu ska vi låta det torka innan vi tar en ren mikrofibertrasa och torkar väck om det är någonting kvar uppe på. Så att vi väntar några minuter och så ser vi om... Vi ska se, jag kan visa här att... Nu har det faktiskt en lite glansig finish här. Så att ska vi se så att den glansiga finishen försvinner. Antingen genom att det torkar eller att vi torkar av det sen. Så nu väntar vi några minuter. Sådär, nu har det fått torka lite. Men det har fortfarande en lite glansig finish tycker jag. Så att jag tänker att vi torkar av det här nu. Eller det skulle man göra så att det är inget konstigt. Men vi försöker bara polera bort allt överflödigt. Med rena sidan av mikrofibertrasan. Sen tänkte jag att vi ska försöka ta väck tejpen och se om det... fortfarande är en härlig matt finish, för det är det man vill ha. Det står ju faktiskt på den att det ska ge en härlig lyster, och då blir jag lite orolig, för läder vill jag inte i bilen att det ska vara någon lyster på. För mig är lyster att det blänker sådär. Men ja, jag tar väck tejpen här nu så får vi se. Oj, ja, det har ju hamnat under tejpen såklart. Sorry. Ska vi se. Ja, det är fortfarande en lika matt finish som innan. Sen om den är bättre finish än vad den var innan, det är ingen aning, men det verkar ju fortfarande behålla den här matta. Jag tycker att det känns lite strävt lädret faktiskt. Vi ska se om det känns utan gummihandsken. Inte obehagligt strävt, utan att det är rent och behandlat, så att ja, känns mjukt och härligt. En sak som jag ska bli kul att testa är om det faktiskt skulle kunna mjuka upp det här väcket här. Det är ju från att jag har varit nedfällt länge. Så att jag slänger på detta här och så ska vi se, jag återkommer så kan vi se om det här har blivit något bättre. Så, nu var hela baksätet behandlat. Jag tycker väl att själva finishen är ungefär som det var innan, jättenöjd. Men den är lite sträv. Och vi får se vad som händer om ett dygn och sådär. Jag tänkte att den luktar ju en del. Men frågan är om doften håller i sig. Så att jag ska fortsätta göra hela framsätet och allting. Och så får se om jag antingen väntar ett dygn innan jag laddar upp den här videon. Se om den är kvar. Och sen så efter det så fortsätter jag att uppdatera i beskrivningen om den här doften. Vad det nu är för doft. Det är lite svårt att säga att det är läder, men det doftar ju bättre än unket, definitivt. Ja, just det, ja. Det här med, som vi såg innan, det jag tycker faktiskt att det har förbättrats en del. Du ser ju fortfarande det, men
det ser mycket mjukare ut och mycket fuktigare. Så att här där det har liksom lite spruckit så har ju verkligen det här impregneringsgrejen gått in, känns det som. Så att, ja, jag vet inte. För 169 kronor är jag mycket nöjd, men det är svårt att säga exakt. För jag har ingenting att jämföra med. Jag har inte riktigt behandlat biläder med några speciella produkter innan. Jag har mest gjort rent och torkat av. Så att, ja, jag uppdaterar efterhand. Tack för att ni har tittat. Tjena. Slänger in en uppdatering på det här sättet nu då. Efter några dagar när jag smörjt in lädret med Biltemas lädervårdskit. Och jag måste säga att den svaga doften av nytt läder eller något åt det hållet i alla fall. Det är ju inte nytt läder som doftar, så det kommer aldrig vara exakt. Men jag tycker ändå det är okej. Och för priset är det absolut värt det. Och det doftar faktiskt bra, tycker jag. Och det verkar ha hållit i sig några dagar, så det är ingenting som bara liksom ligger på ytan och försvinner. Men sen får vi se om det håller i sig liksom framöver. Troligtvis får man väl applicera det här impregneringsoljan lite då och då om man vill bibehålla den. Men tummar upp för Biltemas lädervårdskit. Tack för att ni har kollat. Hej då!